Varmt välkommen till Luleå svarar, programmet där vi får svar på frågor om samhällsomställningen. I det här avsnittet djupdyker vi i kompetensförsörjningen, en viktig fråga för i princip alla branscher i Luleå kommun. Och den stora frågan är, hur ska vi klara kompetensförsörjningen och möta det behov som uppstår när Luleå kommun växer? Varmt välkomna till studion. Tack så mycket. Tack så mycket. Vi kastar oss rakt in i frågan. Vad säger ni? Hur ska vi lyckas möta det behov som uppstår när det handlar om kompetensförsörjning? Eva, du jobbar med det här dagligen. Ja, precis. Vi behöver vara innovativa, modiga och vi behöver samverka. Mm, vad säger du att vi behöver, Elias? Ja, samverka mellan kommunerna och arbetsgivarna är ju jätteviktigt. Kan ni utveckla det lite grann då? Har du någon tanke, Eva, kring hur den där samverkan behöver se ut? Jag tänker det är ju inte en aktör som löser de här frågorna, utan jag jobbar ju i den kommunala verksamheten och vi har ju liksom jobbat med våra uppdrag. Du jobbar ju inom det privata näringslivet. Men det som händer nu är ju så pass stort, en stor samhällsomvandling där alla behöver folk. Så vi behöver jobba tillsammans. Vad är problemet då? Det saknas människor. Eller hur? Vi behöver mera folk. Vi har slutat prata kompetensförsörjning utan vi säger befolkningsförsörjning. För det är faktiskt som du säger, vi behöver mera folk. Men hur ska vi lyckas skaka fram alla de här då? Tusentals människorna som vi behöver? Ja, jag tror så här, det finns inte en lösning. Vi måste jobba på alla kanaler som vi har tillgängliga. Vi jobbar ju inte minst med de som vi har här i Luleå som redan finns men inte är ute på arbetsmarknaden. De ska vi inte glömma bort. Sen jobbar vi på att rekrytera människor från andra delar av landet och från andra länder i Europa på olika sätt. Mm, vi ska prata mer om det där med internationell rekrytering alldeles strax. Det vet jag är en het fråga. Men jag tänker att här har vi ju verkligen det praktexemplet. Ni prisades också för det arbete som ni gör som arbetsgivare. Årets arbetsgivare 2024 på Luleå näringslivsskala. Yes. Grattis, om man vill säga först. Så sen då, berätta, hur gör ni? Vad är hemligheten? Ja, hemligheten från början är nog att vi har ägare som har valt att liksom driva det här från hjärtat, alltid. Det är inne på tredje generationen nu och det har alltid drivits liksom för, ja, med medmänniskorna, med medarbetarna. Där liksom har jag tagit fram en värdegrund från inifrån organisationen och jobbat den ut istället för att inte bankat ner den in i organisationen. Då vad gör det för skillnad när ni ska faktiskt attrahera och rekrytera fler? För vår del är ju, alltså vi överlever ju på vårt rykte egentligen. Alltså tidigare medarbetare, anhöriga, liksom det som talas om oss runt omkring. Och sen gäller det ju, nu för tiden är ju mycket sociala medier och profileras utåt också. Med det, och då har vi ju profilvideos från våra anställda som jobbar idag. Så de blir viktiga ambassadörer helt Precis, enkelt? Precis, exakt. Ja. Transportsektorn har ju jobbat med och behövt jobba med de här frågorna kanske längre än många andra branscher som nu verkligen står kanske i skrikande behov. Vad kan vi lära oss av er bransch? Med att man måste jobba ganska brett. Vi har ju nu haft ett ganska bra samarbete med Luleå kommun som har varit nere i Holland och på en mässa. Och då har vi anställt en chaufför som kommer upp. Han vill till Sverige, till norra Sverige och uppleva naturen och kommer direkt från Amsterdam, så att, där har vi gjort ett jättebra jobb. Ja, det är mitt team som har rekryterat, eller attraherat får vi säga. Så du sitter och sträcker på den? Rekryterat. Ja, men det är jättekul när det lyckas. Ja. Det handlar ju om att vi också måste förstå behoven som finns. Och när vi åker iväg utomlands på mässor och i Sverige så har ju vi koll på behov. Jag har kollegor som har otroligt stora nätverk, inte minst i transportbranschen och andra branscher också. Mm. Men säg att vi får hit en massa människor då. Vad är viktigt för att få dem att stanna kvar? Boendefrågan upplevde vi nu var, vi fick hjälp med den. Men att det, planen innan var kanske inte satt att okej, nu har vi de här människorna som ska komma. Var ska de bo någonstans? Mm. Var ska de ta vägen? Och sen har vi ju det viktigaste av allt tror jag, är ju anhöriga till de här. Att de hamnar i sysselsättning också. Det finns faktiskt ganska omfattande forskning som visar att om inte medföljande får jobb inom typ 6-9 månader, då flyttar man tillbaka hem igen. Så att det är ju jätteviktigt att vi tar tillvara om man kommer och är två stycken dessutom. Vi behöver alla och vi har behov i alla branscher, mer eller mindre. Så att vi behöver verkligen jobba med medföljande också. Och det är ju en sak att sitta och säga att man behöver göra det jobbet, men det här innebär ju också en ganska stor beteendeförändring
som ställer större krav på alla Luleåbor egentligen. Mm. Det är ju inte bara ni på kommunen som behöver göra det här eller ni på ert företag. Hur kan vi få fler av Luleåborna att omfamna den här förändringen som ju alla älskar förändring, eller hur? Mm. Vi håller på att försöka bygga upp ett Welcome House Luleå. Vi har börjat ha Luleå Meetups på Ebenezer och där bjuder vi ju in alla nyinflyttade, alla nykomlingar men även svenskar. Och vi har bara hunnit ha 2 meetups men det här har visat sig vara otroligt populärt och det kommer även svenskar som är nyfikna och vill med. Så vi tror att word of mouth, att sprida det här och att skapa en ännu starkare mötesplats. Och i takt med att man på olika arbetsplatser får in internationell kompetens så kanske man blir van att ha möten och prata med varandra på engelska till en början, vilket kanske behövs. Ja, det här med kompetensförsörjning, det är ju liksom lite grann av ett buzzword. Jag tycker att man hör det i var och varannat sammanhang när det handlar om samhällsomställningen. Så vi passar också på att fånga några Luleåbor för att höra vad de tänker när vi frågar om deras relation till just kompetensförsörjning. Men det jag tänker att du behöver ju alltid folk inom vården generellt liksom, att det lockar med bra löner och liksom, ja, men att man får en bra arbetsplats, tänker jag. Rekrytering har jag jobbat med själv inom den bransch jag har varit och det är inte så lätt alla gånger. Det är inte bara att säga att man ska ha en bra lön utan det är så mycket runt omkring. Det är allt från att det måste finnas en väl utbyggd isbana på våren till bra idrott, teater, artister, sådana grejer som gör att folk har något annat att göra, inte bara vara på jobbet. Sen är det bra med om det är bra arbetsgivare såklart, men det måste ju de lösa. Där hörde vi några röster. Någon snabb kommentar? Vad tänkte ni? Kloka insikter. Som sagt, fritiden är ju superviktig att man har, för att attrahera folk hit. Liksom, vad gör man i Luleå? Och det tycker jag Luleå generellt är ganska duktiga på. Men ju mer folk det blir, ju mer aktiviteter behövs. Ja, vi har ju sedan lång tid tillbaka så har vi ju faktiskt en stagnerande befolkningsutveckling. Om vi tittar tillbaka de sista 25 åren så är det bara 2 kommuner i Norrbotten som har vuxit lite grann och det är Luleå och Piteå. Vi har en åldrande befolkning, unga människor flyttar ut, stor andel av studenterna från LTU drar och vi har höga pensionsavgångar. Så att det här är utmaningar som heter duga. Mm. Är det något mer som du tänker på då, ur ditt perspektiv? Det är väl det att vi är en av de lägsta arbetslösheterna i Sverige. Mm. Att folk är redan i jobb. Mm. Vi behöver få mer människor hit för att vi ska kunna sätta folk i arbete. Spännande att du vänder det till en utmaning, för det kan ju annars tänkas vara just en fördel att det blir ett attraktivt län, att vi har låg arbetslöshet, men det är ju som du säger. Ja, för befolkningen är det ju attraktivt, men för arbetsgivare så är det ju en utmaning, såklart. Någonting som jag tror att ni är överens om det är att det kommer att krävas en hel del internationell rekrytering för att lyckas möta detta. Vad blir viktigt för att lyckas med internationell rekrytering? Det har ni också erfarenhet av. Ja, men det är ju dels att ta hand om de anhöriga som kommer med och få in dem i jobb, för liksom hjälpa till med bostäder och som vi var inne på liksom med fritiden också. Och där har vi väl ett gemensamt ansvar, tänker jag, för vilket momentum om vi lyckas rekrytera alla. Ett halvår, 9 månader senare så lämnar man. Exakt. Mm. Mm. Och det är här vi behöver samverka mellan det offentliga, mellan privata arbetsgivare och även utbildningsaktörer skulle jag säga också är viktiga. Mm. Utveckla. Ja, men vi behöver ställa om människor. Vi behöver liksom klä på människor på olika sätt. Vi kanske kan attrahera människor hit. Men om vi då är duktiga på att utbilda eller reskilla, som man är ju ett buzzword idag. Både upskill och reskill är ju något vi pratar om mycket. Mm. Så kan ju vi hjälpa till att faktiskt klä på människor specifika. Jag menar, de kanske kan få ett certifikat inom liksom, något körkorts... ni vet, som man behöver, eller ja, det finns en massa saker vi kan göra med hjälp av utbildning också. Och vi har många fina utbildningsaktörer också i Norrbotten. Mm. Vad är er största utmaning med att hitta rätt kompetens hos er personal också då? Det är ibland, alltså det är, även från utbildningarna, så alltså kompetensen är inte samma som det var för. Alltså, om man kollar på skolorna, de som är fordonsintresserade, det är inte bara fordonsintresserade som går, som är uppfödda i åkeribranschen, utan det är helt vanliga människor som aldrig har sett en lastbil nästan, som ska ut i branschen och jobba. Och där har vi fått ställa om till att ta en stor del av den utbildningen själva när de kommer till oss. Vi förväntar oss inte att vi har en färdig chaufför längre. Nej.
Vi ska alldeles strax runda av och knyta ihop det här avsnittet. Det råder inga tvivel om att kompetensförsörjning är otroligt viktigt att jobba med. Förmodligen en av nyckelfrågorna faktiskt för att vi ska lyckas med den gröna omställningen. Eva, har du några sista slutord? Nej, men jag tänker att det är ju arbetsgivarna som är nyckeln. Att vara attraktiv som arbetsgivare, det är absolut nyckeln till det här. Mitt bästa tips är att se inte bara kompetensförsörjning som att du ska rekrytera och attrahera människor, att även ta tillvara på de man har, de medarbetarna man faktiskt besitter redan idag. Det är ju individer och människor som förtjänar att ses och liksom ta tillvara på. Bra slutord. Tusen tack för att ni tog er tid att vara med i programmet. Tack. Tack. Och tack till dig och er som har tittat på det här avsnittet av Luleå svarar. Vi ses snart igen.